Kan du berätta lite mera? Vad gör du? Absolut, jag jobbar som produktionsplanerare och inom den så ansvarar jag för bioskåpsproduktion. Hur har du hittat Ekeri? Jag ville byta bransch helt enkelt och så kom upp en ansökan. Jag skickade in CV:n och hoppades för det bästa. No, Valintilla on todella tärkeä rooli meidän tuotannon suunnittelussa. Hän suunnittelee kaikki kuorma-autojen umpikorien valmistusta ja se on muodostaa noin 3/3 meidän koko tuotannosta. Morgon. God morgon. Jaha, hur är läget? Bra. På vilken bransch jobbade du tidigare? Jag jobbade i livsmedelsindustri. Jag jobbade 7 år. Ja, den här första elbilen är jag som planerar bilskåparna. Det finns just nu vid slutmonteringen. Här ser ni, vi slutmonterar bilarna. Kerrotko Kristian, mitä Ekeri tekee? No, Ekeri valmistaa perävaunuja, puoliperävaunuja, kuorma-autojen umpikoreja ja valtaosa niistä on sivusta avattavia päämarkkina-alueet Ruotsi, Suomi ja Norja. Jag tycker att man kan lyckas Ja. med att kunna språket, ha rätt inställning och visa vad man kan. Ja. Vad tycker du är det viktigaste du har lärt här på Ekeri? Bemötande av olika personer, att vi bemöter varandra på samma sätt, alltid, hela tiden. Ja. Varför flyttade du till Finland? Jag kom hit till att studera första början, men life happens och så lämnade jag här efter jag hittade min nuvarande fru. Jag studerade restonom. Det var en del till välja mellan business, economics i huvudstad av Ungern i Budapest eller flytta utomlands och studera som restonom. Vilka var de viktigaste sakerna på din väg till din nuvarande position? Jag tror det måste vara min attityd och inställning mot arbetet. Och hurdan den är? Det är någonting som du inte nödvändigtvis lär i skolan, men kanske du tar hemifrån. Meillä on tällä hetkellä noin 10% koko työvoimasta on ulkomaalaisia ja tämä osuus kasvaa koko ajan ja on työvoimaa 19 eri maasta. Mitä sä näet, että ulkomaalaistaustaiset työntekijät tuo tänne työyhteisöön? No, ne tuo semmoista erilaista ajattelutapaa ja monimuotoisuutta ja kyllä me huomataan, että työryhmät, jossa on sitä diversiteettiä riittävästi, niin toimii kaikista parhaiten. Vad skulle du ge för råd till en yngre Valint? Att jag ska lyssna på min egen magkänsla och att allting ordnar sig.